Jag är glad för att jag har haft det tufft den senaste tiden. Väldigt, jag tror jag har haft ett tufft år. Jag kommer fram till en väldigt jobbig insikt i mitt liv. Och det är att jag låter väldigt mycket som Martin Timell. Det är någonting ingen vill uppleva. Jag ska förklara då. Alltså det enda jag behöver göra det är att ställa en retorisk fråga till mig själv och svara på det. Så är jag liksom där. Det är väldigt enkelt. Det är så här. Ja, kan man göra det? Ja, det kan man. Och jag... Det har varit ett tufft år. Men det är så här, andra komiker har ju såna häftiga Mikael Persbrandt-imitationer. Det här är det jag har. Liksom, åh, kan man sätta in den här plywoodskivan? Och, åh, kan man montera hur man vill? Ja, det kan man. Bara vilka man kör ordentligt med fog. Och blir det bra? Ja, det blir det. Och så kopplar man och skruvar och fixar. Och då händer det grejer. Det. Ha, kan man bada badtunna med praktikanten? Nej, det kan man inte. Det kan man inte. Oh, nej. Det har jag lärt mig den hårda vägen. Det var ju Halloween i oktober. Jag behövde inte klä ut mig. Jag bara stod i ett skogsparti ute i Skarpnäck och bara, ha, kan man göra det? Ja, det kan man. Folk sprang. De var livrädda. På 50-talet var det läskigaste vi visste den här rösten. Ein Schwein drein! Idag är det, ha, kan man göra det? Alltså, jag har en dröm. Jag ska en dag göra en skräckfilm. Tänk er själva en sån ensam kvinna går i en mörk korridor. Ha, kan man göra det? Alltså, fy fan vad läskigt. Jävlar vad läskigt. Tack.